Den franska modedrottningen Coco Chanel lär ha sagt: jag dricker bara champagne vid 2 tillfällen. När jag är kär och när jag inte är det. Skröna eller ej, så kan vi väl i alla fall konstatera att champagne är myternas moder. Vi har fått lära oss att champagne är något som i bästa fall plockas fram på nyår eller när barnen tar studenten, vilket är en grov missbedömning. Champagnen smakar inte sämre än tisdag, tvärtom. Vi på The Champagne Club vill övertyga om att just du ska våga fylla även vardagen med ett glas champagne. För att riktigt förstå vilket arbete som ligger bakom drycken är ett besök i regionen Champagne väl värt att rekommendera. Tycker ni att drycken kanske är lite dyr, så ta med er att en flaska champagne genomgår över 200 arbetsmoment innan den lämnar källaren. 3, ofta 5 år och med fördel ännu längre tid hinner som regel gå mellan skörd och uppkorkning. Idén bakom The Champagne Club är Andreas Lindbergs. Ett besök i Champagne 2004 ledde fram till en kärleksrelation med drycken och regionen och en djup respekt för de människor som i mångt och mycket vikt sina liv åt att producera champagne. Det jag upptäcker här när man varit här nere så många gånger som jag har varit och återkommer till många hus, små vinhus som man lär känna och blir riktigt goda vänner med, så får man ju en helt annan känsla för det. Och för mig så är det, när jag kommer ner hit, det är jordbrukare, helt enkelt. De brukar sin jord bara att de odlar vindruvor. Det är en otroligt hög lägstanivå. De odlare och de bönder, de lägger verkligen ner hela sin själ i detta. Under våra resor till regionen har vi besökt ett flertal champagnehus. Där har vi framförallt fastnat för ett par olika och kanske främst en som vi blir personligen vän med, och det är där vi arrangerar och reser till och bor tillsammans och umgås med vinmakaren. Det är ett litet vinhus som producerar totalt ungefär 40 000 flaskor om året. I den lilla byn Cramant med 900 invånare hittar vi Erik Isseles vingård. Cramant är en så kallad Grand Cru-by, alltså en som odlar de främsta och finaste av druvor. Le champagne, c'est aussi pour tout le monde, c'est pas seulement pour les grandes occasions, c'est pour tout le monde, Et ça c'est important. C'est important de toucher toutes les couches de société, on va dire, plusieurs couches de société. Mais voilà, c'est la fête, le champagne, c'est la fête. Varje provning är i sig unik, men vissa är lite mer unika än andra. Champagnehuset Roger Brun har levererat champagne sedan den franska revolutionen och Philippe Brun har fört traditionen vidare. I swam in Champagne. I don't recommend you, it hurts. But it's acidic. But for me, we have champagne everywhere. You go in a local bar here, you can have a glass of champagne for €2.50. So people don't drink beer. We have champagne everywhere. So we are spoiled with it. Champagne görs i huvudsak på 3 druvor: Chardonnay, Pinot Meunier och Pinot Noir. Philippe vet exakt hur varje druva används på bästa sätt. Early morning, I don't want something acidic. Let's say I have more Pinot Noir to have more complexity. After coffee, it's bitter. Just before midday, I have a blend. It's good for aperitif. During a meal, I have an old champagne, more complexity to have with food. After the meal, I will have a pink to have some fruity. In the afternoon, another blend. End of the afternoon, an old vintage to relax, like you have an old glass of cognac or cigarette. You come home, you throw your shoes away, you enjoy just a few people, and after some girls arrive, let's pop another pop of pink, and in the evening, after you enjoy, the best bottle does not exist. The best bottle is the one who go at that time. Ett arrangemang på plats med The Champagne Club är så mycket mer än en resa. Det är en upplevelse utöver det vanliga. Att bara ta en tur på marknaden en lördag förmiddag gör en lycklig och en smula avundsjuk. Färska råvaror av yppersta kvalitet presenterade med en genuin kunskap. Och när det gäller kunskap så motsvarar förstås också provningarna de allra högst ställda förväntningarna.
underhållande, trevligt, enkelt. Vi har roligt tillsammans, nya människor. Jag har bott mitt i vinodlingen, alla i stort sett tillsammans. Lite som att vara på lägerskola fast ni är vuxna och vi får dricka champagne. Jag tycker det har varit helt underbart. And so, Verzy is very acidic terroir. You can't sell wine without passion. You can't make all good wine without passion. It's like making love. Without passion, it can't be good. So you have to enjoy what you do. The Champagne Club ska kunna vara någonting där man hittar information om champagne. Det kommer vara små, härliga, passionerade eller vinmakare i champagne som vi vill lyfta fram för att det är någonting alldeles speciellt. Så om du har en nyfikenhet på, eller likt Coco Chanel en förälskelse i den ädlaste av drycker, kommer du att hitta allt du behöver veta och lite till om champagne på webbsidan thechampagneclub.se. Vi ger er recept på mat som mer än gärna gifter sig med champagne. Ja, vi vill helt enkelt vara din guide och ciceron i galaxen. In i en ny värld av njutning, speciellt på vardagar. Tidigare var champagne någonting man drack när det var extra guldkant på tillvaron. Och nu har jag lärt mig att jag kan dricka champagne när som helst och nästan hur mycket som helst. Ett nytt liv med mer champagne.